God afton, kära samhällskunskapselever. Ikväll ska vi prata lite om slutsats, anledning och invändning. Sist så fick jag en del frågor om vad egentligen en slutsats är. Och det man kan säga då är att som i den uppgiften ni jobbar med nu, där ni ska jämföra då en mindre välfungerande demokrati eller till och med en diktatur med en demokrati, så kan man säga att resultatet där är då resultatet från eran undersökning. Och så drar ni då en slutsats utifrån det som ni har kommit fram till i den undersökningen. Slutsatsen besvarar då frågan man ställde från början och man förklarar också varför det blev som det blev. En viktig grej som jag har tänkt nu efter vår uppstart här är att det är viktigt att ni strukturerar då era argumentationer eller era svar. För exempel för er då som siktar på kanske lite högre betyg så är det viktigt att man tänker på det här med anledning och invändning. Vi har ju snackat en del om vad nyanserat innebär och då är man ju tvungen att belysa någonting från flera perspektiv. Om vi tar en väldigt enkel tes som är då hundar är bra husdjur. Så kan man säga att hundar är bra husdjur för att av den enda enkla anledningen att hundar ofta blir glada när man kommer hem. Men man kan också ha en invändning med detta och säga att hundar luktar illa. Det vill säga att man har en invändning mot att hundar är bra husdjur. Detta kan ju vara så att ni ser på det här utifrån då vad ni får fram för svar i er jämförande analys. Då kan ni alltså ha olika anledningar till att ni kommer fram till det svaret ni har gjort, men ni kan också ha invändningar mot det. Man kan säga att man också kan ha då olika anledningar som man har invändningar mot. Om vi tar tesen alla borde motionera så kan man säga att motion förebygger skador, men samtidigt kan man ju också se att motion kan ge upphov till olika skador. Förstår ni hur jag tänker här? På detta sätt gör man då, tänker jag att det gör det enklare för er att strukturera upp era svar och era jämförande analyser. När ni också ska tolka dem och säga då utifrån för exempel olika anledningar och olika invändningar och komma fram till ett svar. Man kan också säga att det finns olika premisser som gör att man får en slutsats. Om vi för exempel säger att om min klocka går rätt så är tåget försenat. Men tåget är inte försenat, alltså vi har en annan premiss som motsäger den första premissen. Vilket leder oss fram då till en slutsats att oj, min klocka går faktiskt inte rätt. Det är också ett sätt att dra en slutsats. Jag ska säga att här är också tagit fram ett exempel på hur man då kan skriva. Man skulle kunna avsluta sitt svar med följande. Sammanfattningsvis drar vi slutsatsen att det inte finns stöd i vare sig svensk eller internationell forskning för att tidiga betyg skulle ha positiv effekt på elevernas lärande. Att då ändå föreslå att tidiga betyg skulle införas framstår som obefogat. Svenska skolan politiska nutidshistoria erbjuder tillräckligt många avskräckande exempel på vad som kan hända när snabba förändringar utan stöd i forskning genomförs. En tydlig slutsats som också väldigt kort underbyggs. Ska vi se här. Ja, det var väldigt kort om argumentation och slutsats. Okej, då är vi tillbaks. Jag har också tittat på en del bedömningsunderlag från Skolverket som går på en liknande uppgift till den som ni har. I den här uppgiften så skulle eleverna då jämföra diktatur och demokrati och möjligheterna för medborgarna att kunna påverka samhällets utveckling i nästan i princip samma uppgift som ni har fått. Om vi kollar då på E-nivå så kan man säga att det bedömningskriteriet som är där så är det så att i sin analys förklarar eleven enkla samband och drar enkla slutsatser om likheter och skillnader mellan olika samhällsorganiseringar. Jag kommer inte gå in i detalj, men det man kan säga är att jag kommer också lägga ut de här texterna som ni själva kan kolla. Men det är ju så att på en E-nivå så kan ni som elever då använda relevanta begrepp. Kanske
diktatur, rättssäkerhet. Vi kan också förklara likheter och skillnader mellan diktatur och demokrati när det gäller för exempel yttrandefrihet. Men det man kan säga då är att när man kommer till slutsatserna är det där oftast det brister. Då kan man dra kanske göra några enklare analyser och dra några slutsatser. Men det brister när man börjar till exempel prata om övervakningskameror i det här fallet. Eleven ska kunna ge flera förklaringar till vilka möjligheter respektive svårigheter människor har att påverka ett samhälles utveckling. Detta innebär i det här fallet att man oftast då klarar av att återberätta de viktigaste begreppen, nämna vad de innebär i princip. Men att när man kommer till att man ska göra några djupare reflektioner eller djupare analyser så klarar man inte riktigt där, utan man stannar upp och kommer med kanske enkla förklaringar. Att jag ska försöka hitta en invändning här, så är det många övervakningskameror i vårt samhälle och så tar det slut där. Ska man högre än E så förväntar sig att man kan ha längre och djupare analyser. Om vi går vidare på C så är kunskapskraven för C att eleven då utförligt kan förklara samband och dra välgrundade slutsatser. Och bedömningskriteriet är då: i sin analys förklarar eleven samband och drar välgrundade slutsatser om likheter och skillnader mellan olika samhällsorganiseringar. Det innebär ju hela tiden att ni måste jämföra de här länderna. Och man kan säga här att eleven den har förmåga att använda flera relevanta begrepp i analyser och slutsatser. Begreppen används i huvudsak med hög precision. Exempelvis förklarar eleven begreppen demokrati och diktatur. Och här är skillnaden att här klarar man som elev att förklara med hjälp av relevanta exempel. Det kan vara så att man då använder yttrandefrihet som en sak, där man jämför då demokratin och diktaturen. Här kan då eleven ge exempel från jämföra då Sverige med Kina för exempel. Och så förklaras då slutsatserna med stöd i fakta. Och ibland kan också eleven problematisera och komma med invändningar. Och diskutera då för exempel för- och nackdelar. Men eleven klarar inte helt att ta analysen hela vägen ut när det kommer till för exempel möjligheter och svårigheter att påverka samhället. Om man kommer då till A-nivå så ska eleven utförligt och nyanserat kunna förklara komplexa samband och dra välgrundade slutsatser. Med då utgångspunkt i skillnader och likheter mellan olika samhällsorganisationer. Om vi tänker så här, det främsta då som skiljer här är att man innehåller att elevens svar innehåller flera olika perspektiv och infallsvinklar. För exempel här så resonerar eleven om vad som kännetecknar en demokrati och en diktatur samt hur maktmedel kan användas i respektive styrelseform. Och då kan man ju tänka att man använder då för exempel, man ser på olika grader av diktatur. Och det kan ju vara så att för exempel att eleven använder meningen som att inom en demokrati handlar det mer om påverkan istället för maktmedel. Man gör det med en liten finare klang. Istället för att hota eller ta till våld så använder man ord för att försöka få ett inflytande på människor. Och det betyder att man då genom hela sin text har ett problematiserande förhållningssätt där man hela tiden använder relevanta invändningar, motargument mot sina anledningar och sina argument. Man väger in olika aspekter och ser saker ur olika perspektiv. Man kanske använder ord som å ena sidan och å andra sidan. Eller kanske eftersom för att förklara.
Och här är ju också då själva analysen och slutsatserna mycket mer konkretiserade. Förklaras hela tiden med stöd i den fakta man har och i de sakförhållanden man kan påvisa. Jag hoppas att detta var klargörande. På torsdag så kommer jag gå igenom det här lite mer, men jag har i vart fall en möjlighet att se på videon fram till dess.